Ja. Tusen tack ska ni ha. Det är jätteroligt att vara här och otroligt kul att se att så många är intresserade av hjärnan och den musicerande hjärnan också som jag tänkte prata om. Som Susanne berättade så är jag alltså kognitiv neurovetare och lite mer konkret så är vi intresserade av expertis framförallt brukar jag säga. Alltså hur blir vi riktigt bra på någonting genom många år av träning? Och vi tittar förstås framförallt på musiker som exempel på experter, som modell som vi brukar säga. Och under det här paraplyt expertis så studerar vi sådana saker som inlärning, plasticitet i hjärnan, hur arv och miljö samspelar i det sammanhanget och hur musik kopplar an till hälsa. Sådana saker som jag kommer att komma in på idag. Så att vad jag tänkte tala om är egentligen effekter på hjärnan av att musicera aktivt. Och framförallt vad jag tycker är en viktig fråga i sammanhanget, nämligen vad beror de effekterna på? Vad beror skillnaderna vi ser mellan musikers och icke-musikers hjärnor på? Är det träningseffekter eller kan det bero på andra saker som genetik? Och jag tänkte visa nya data vi har som jag menar på ett ganska starkt sätt visar att det faktiskt finns effekter på hjärnan av musik som är oberoende av genetiska faktorer. Och det här är naturligtvis viktigt både för vår förståelse av expertis och inlärning men också kliniskt när vi vill använda musik och dans och sådana saker i interventioner för att till exempel förbättra motorik hos patienter med skador eller sjukdomar i hjärnan. Så det är vad jag tänkte ta upp. Ja, lite bakgrund. Ni har säkert sett vår hjärna ur olika vinklar och aspekter flera gånger idag redan. Men det här är då ett tvärsnitt på den här ledden genom hjärnan. Och jag visar den bara för att påminna om att vi har två sorters vävnad eller substans i hjärnan. Vi har den grå substansen som ni ser ligger mycket längs hjärnans kant i hjärnbarken. Där ligger själva de grå nervcellerna, de små grå cellerna, deras cellkroppar. Under den har vi den vita substansen som då innehåller kopplingar mellan hjärnregioner och som är vit för att den innehåller mycket av ett fetthaltigt ämne som kallas myelin som bäddar in nervskidorna. Och ett skäl till att jag visar det också att vi, som jag strax kommer till, ser effekter av musik både i den grå och i den vita substansen. En förutsättning för att kunna göra den här typen av forskning som vi håller på med inom human kognitiv neurovetenskap är förstås de olika tekniker, imaging-tekniker som vi säger som finns för att avbilda den mänskliga hjärnan. Och den viktigaste tekniken, en av de viktigaste i hela världen och definitivt den viktigaste för oss är det som kallas magnetresonanstomografi eller magnetic resonance imaging på engelska. Bilderna tas här genom en kombination av kraftiga magnetfält och radiovågor. Så om man är patient eller försöksperson får man ligga på en britt som ni ser här och sen åker man in i den här tunneln där då bilder tas av hjärnan. Och en fantastisk tycker jag sak med den här tekniken är att det egentligen på ett sätt är en hel familj av tekniker för att med en och samma maskin, en och samma scanner så kan man med olika inställningar ta olika sorters bilder som ger olika typ av information om hjärnan. Vi kan titta på anatomi som jag kommer att prata om idag. Vi kan titta direkt på kopplingar i hjärnan. Vi kan följa de här fibrerna som förbinder hjärnregioner genom att studera hur vattenmolekyler diffunderar i hjärnan. Och vi kan också titta på aktivitet i hjärnan med det som kallas funktionell MR. Så att det är en otroligt mångsidig grupp av tekniker kring denna MR-scanner. Ja, låt oss börja då med en liten bakgrund kring den musicerande hjärnan. Vad ser vi om vi jämför musiker och icke-musiker? Jo, man har då i ganska stort antal studier idag sett att delar av hjärnan, regioner i hjärnan som är viktiga när vi musicerar och bearbetar musik är lite mer välutvecklade, lite större helt enkelt hos musikaliskt tränade personer. Det här är en tidig studie i fältet som gjordes av Christian Gasser och Gottfried Schlauch. Och de fann precis detta när de jämförde då en grupp professionella musiker och sen amatörmusiker och även icke-musiker. De färgglada blobbarna som vi säger, de här delarna av hjärnan som är markerade här, det är alltså motoriska områden, hörselområden,
men även en del andra delar av hjärnan som alltså hade lite större volym hos musiker jämfört med övriga försökspersoner. Och man har också sett att de här effekterna, om man tittar lite mer, zoomar in lite mer detaljerat, verkar bero på vilken slags musikalisk bakgrund eller träning man har. En annan studie från samma grupp jämförde då stråkmusiker och pianister. Och som vi väl alla har lagt märke till så använder stråkmusikerna vänsterhandens fingrar väldigt mycket för att förkorta strängarna, medan högerhanden sköter stråken, så man får väldigt mycket vänsterhandstimulering på det sättet. Pianister använder bägge händerna förstås, fingrarna i bägge händerna, men man tenderar att ha mer att göra med höger hand. Och vad man fann när man tittade närmare på det vi kallar motorområdet i hjärnan var då att hos stråkmusikerna så var höger sida lite mer välutvecklad, höger sida styr av vänster hand. Hos pianisterna fann man det omvända mönstret. Så det visar ju på hur den här träningen så att säga skräddarsyr kanske då hjärnan för att hantera precis den uppgift eller det instrument man har specialiserat sig på. De allra flesta av studierna i det här fältet är vad vi kallar tvärsnittsstudier, och jag ska återkomma till det. Det vill säga att man samlar in information vid ett enda tillfälle. Man bjuder in då kanske musiker och icke-musiker, samlar in data om hur mycket de har övat historiskt och sen så skannar man deras hjärnor. Men det finns också enstaka exempel på det vi kallar långtidsstudier där man alltså har följt personer över tid och skannat deras hjärnor vid åtminstone två tillfällen. Och den här bilden är från just en sån studie utav Krista Hyde och medarbetare. Hon följde två grupper av barn. De var i 6-7 års åldern när de började i studien. Den ena gruppen barn lärde sig då spela ett instrument. De tränade i 15 månader. Hon skannade alla barnen när studien började och så skannade hon dem då efter 15 månader efter avslutad träning. Och vad hon fann var att i den spelande gruppen så verkade en hel del av de här anatomiska effekterna utvecklas över tid när man jämförde med de som inte hade spelat. Till exempel ser vi i den här bilden då hur motoriska områden i hjärnan faktiskt växte till sig en aning hos de spelande barnen jämfört med de icke-spelande. Ja, ni kanske undrar, okej, är det här då bra för någonting? Är det givet att ett större hjärnområde verkligen gör att man presterar bättre? Det kanske man inte kan säga generellt, men det finns en stor litteratur ändå som visar på statistiska samband mellan storleken på områden i den grå substansen och hur väl man presterar på uppgifter där man använder de områdena. Här är då ett exempel ur högen så att säga, där Peter Schneider och medarbetare tittade på hörselbarken i hjärnan och fann att ju större hörselområden man hade, desto bättre var de här försökspersonerna, och det var både musiker och icke-musiker, desto bättre var de på att klara av musikaliska gehörsuppgifter, alltså uppgifter där man ska höra skillnad på melodier, rytmer och tonhöjder. Så att det ni ser i diagrammet här är då volymen, storleken på hörselbarken på y-axeln så, och hur duktiga de var på det här gehörstestet på x-axeln. Ja, vi var för mer än 10 år sedan är det nu. Ni är förstås nyfikna på om vi kan hitta liknande träningseffekter i den vita substansen, i kopplingarna mellan hjärnområden. Så vi studerade en grupp konsertpianister, jämförde dem med icke-musiker och fokuserade just på den vita substansen och fann mycket riktigt att flera områden i flera kopplingar i hjärnan också var mer välutvecklade hos pianisterna. Återigen var det då banor och förbindelser som är viktiga när vi musicerar. Det ni ser här är det kanske, tycker jag, mest intressanta fyndet. Här tittar vi på den bana som kallas pyramidbanan, som är den stora förbindelsen mellan motoriska områden uppe i hjärnan och hjärnstam och ryggmärg. Och vi vet att den är helt avgörande för kontrollen just av fina avancerade fingerrörelser. Pianisterna hade mer välorganiserade fibrer, mer välutvecklad pyramidbana jämfört med icke-musikerna. Och det här var också kopplat i pianistgruppen till hur mycket de hade tränat i barndomen. Så det här är så att säga den klassiska bakgrunden jag gav er nu. Musikers och icke-musikers hjärnor skiljer sig åt i områden som används vid musicerande. Vi ser det här både i den grå substansen, vi ser det i den vita substansen, och generellt kan man säga att de här skillnaderna, de här effekterna är också statistiskt kopplade till prestationer, gehör, motorik etc.
Men en nyckelfråga, jag lägger in den här lilla kycklingen eftersom påsken närmar sig, det är förstås, vad är hönan och vad är ägget i sammanhanget? Det mesta av litteraturen var ju, som jag sa, tvärsnittsdata, och då är det ju faktiskt så att flera förklaringsscenarier är möjliga. Det man kanske tänker sig, och det är faktiskt väldigt många forskare i litteraturen också tenderar att fastna för, det är ju tanken då att träningen påverkar vår hjärna. Det är en orsakseffekt från träning till beteende och till hjärnan. Men det är ju såklart möjligt och kanske också troligt att om man har en hjärna som har välutvecklade hörselområden, välutvecklade motorområden, ja, då kanske det fungerar bättre och spela, det är lite roligare att hålla på med det, och det gör att man också tränar mer. Och rent logiskt kan vi förstås tänka oss en tredje möjlighet också, nämligen att det finns en annan faktor, kanske en miljöfaktor eller kanske genetik, som samtidigt påverkar både vår tendens att träna och hur vår hjärna ser ut i de här områdena. Och alla tre är möjliga, det kan vara alla tre på en gång också. Dessvärre är det ju så att det här problemet finns inte bara när vi har tvärsnittsdata, utan det ser vi också när vi gör såna här långtidsstudier där man låter personerna själva välja vilken grupp de ingår i. Om vi tar till exempel Krista Hyde studie, som är en väldigt fin studie, så hade hon å ena sidan en grupp barn som då frivilligt hade valt att lära sig ett instrument och som fortsatte att träna i mer än ett år, medan den andra gruppen då uppenbarligen inte ens var intresserad. Det är klart, man kan ju tycka då att skillnader som utvecklas över tid så här är ett starkt belägg för en träningseffekt. Men det skulle ju också kunna vara så att det här är till exempel genetiska effekter som utvecklar sig över tid oberoende av träningen. Så att det här är verkligen ett viktigt, menar jag, men också knepigt dilemma att undersöka forskningsmässigt. Därför att den ideala approachen i det här läget, det är förstås att göra vad vi kallar för en randomiserad design. Det vill säga att man har försökspersoner och så delar man slumpmässigt in dem i två grupper då. Den ena gruppen får träna musik, den andra gruppen får lämpligen träna någonting annat. Och så jämför man dem före och efter träning. Och ser vi då skillnader, ja, då har vi så starka belägg man kanske överhuvudtaget kan få för en orsakseffekt av träning förstås. Men som ni inser så är det här svårt, för att inte säga omöjligt, att göra när vi är intresserade av långa perioder av väldigt motiverad och fokuserad träning. För det är vad expertis handlar om. Så att vi har de senaste åren försökt angripa det här problemet på ett lite annat sätt, nämligen genom att analysera de här sambanden hos tvillingar. Och jag skulle börja med att vilja ge ett exempel som verkligen illustrerar att de här problemen som jag tog upp är inte bara, så att säga, skrivbordsprodukter, utan det här är verkliga issues. Så låt oss titta på ett samband där fynden förvånade mig väldigt mycket, nämligen sambandet mellan musikalisk träning och gehör. Och med gehör menar jag då förstås hur väl vi uppfattar melodier och rytmer och tonhöjd. Det är musik vi hör. En viktig del av musikalisk expertis givetvis. Och det är väl dokumenterat sedan länge. Ter sig kanske självklart att det här hänger samman med träning. Personer som hållit på med mycket musik presterar bättre på den typen av uppgifter. Så som en del av ett stort projekt vi har drivit i ett antal år nu, som vi kallar den musicerande människan, så beslöt oss vi för att titta närmare på det här sambandet. Och utgångspunkten för det här projektet då är då en stor datainsamling på faktiskt lite mer än 11 000 tvillingindivider, vuxna, där vi har över internet då samlat in stora mängder data om deras musikaliska bakgrund, träning, utbildning, erfarenhet och så vidare. Och vi har också mätt med hjälp av appar över internet hur bra de var på att uppfatta musikaliska ljud, melodier, rytmer och tonhöjder. Och som ni ser också en hel del andra mått. Men vi ska fokusera på de här två musikaliska måtten nu då. När man har tvillingdata så kan man göra många intressanta analyser med hjälp av olika tvillingdesigner. Och den mest grundläggande kanske är det vi kallar den klassiska tvillingdesignen, som då bygger på följande ganska enkla grundidé. Vi har data både från enäggstvillingar och tvåäggstvillingar. Enäggstvillingar delar ju 100% av sina gener, och i det här fallet delar de också uppväxtmiljö, för de har växt upp tillsammans. Tvåäggstvillingar
är som vanliga syskon, så de delar i snitt då 50% av sina gener och i det här fallet också uppväxtmiljö. Så grundtanken är då att om enäggstvillingar är mer lika varandra i något avseende än tvåäggstvillingar, ja, då tyder ju det på en genetisk påverkan på det vi tittar på. Är ni med på det? Mm. Och det man gör numera alltid i princip, det är att man modellerar det här med så kallad strukturekvationsmodellering, vilket gör att man då kan sätta siffror på det. Vi kan dela upp den variation vi ser i hur mycket beror på genetisk variation, hur mycket beror på miljövariation. Och vad som kanske är mer intressant, det är att vi kan också titta på samband mellan variabler och se hur mycket dessa samband är drivna av genetik och miljö. Så Miriam Mossing som är postdoc i min grupp gjorde precis detta på då våra data på musikalisk träning och gehör. Och om vi bara fokuserar på den lila kolumnen längst till höger, så ser ni att det står heritabilitet där. Och det betyder helt enkelt då hur stor del av variationen i det vi tittar på, hur stor del av den variationen beror på genetisk variation totalt sett. Och då ser ni att vi har tittat på träningen, vi har tittat på de olika delarna av gehörstestet, och vi ser alltså en genetisk påverkan inte bara på gehör utan faktiskt även på hur mycket personerna hade tränat. Och vad som verkligen förvånade oss var att när sen Miriam tittade på samband mellan träning och gehör, så fann hon att det verkade i mycket hög grad vara genetiskt drivet. Och när vi tittade inom enäggstvillingarna, så fann vi inte längre någon relation. Det vill säga, det var inte så att den enäggstvilling som hade tränat mer musik hade bättre gehör än sitt tvillingssyskon som hade tränat mindre statistiskt sett. Och detta tyder ju då på att här hade vi inte, vilket alla skulle vilja tro, här hade vi då inte att göra med en orsakseffekt av träning. Till vår förvåning så visade det sig detta var den övervägande mekanismen i det här fallet. Så vi står alltså inför ett stort och viktigt dilemma när det gäller att förstå träningseffekter. Men vi kan naturligtvis använda tvillingdata också för att, så att säga, isolera och titta på reella träningseffekter. Och enäggstvillingarna blir då en väldigt användbar modell. Så att vad vi gjorde mer nyligen med stöd av Hjärnfonden var att ur vårt stora sampel, ur vår stora grupp av mer än 11 000 tvillingindivider, hittade vi, till slut kokade det ner till 10 enäggstvillingspar som var extremt, som vi säger, diskordanta för pianoträning. Så att den ena hade övat mycket mer än den andra. Den som hade övat mindre hade helt slutat spela i vuxen ålder. Och det var en träningsskillnad på, i praktiken blev det över 1300 timmar. Och naturligtvis måste de uppfylla andra kriterier, att de ville vara med, var villiga att komma till Stockholm, att de kunde skannas och så vidare. Och vad vi fann när vi jämförde de här 10 paren var att den spelande tvillingen visade signifikant mer välutvecklade områden i flera ställen, just precis i de områden man har tidigare sett när man jämför musiker och icke-musiker. Alltså områden som har med motorik och hörsel att göra, och även kopplingar i den vita substansen i så att säga audit- och motorsystemet, motoriska och hörselområden. Ni ser det till exempel de ljus- och mörkgröna områdena här i bilden. Och det här blå området SPT som är viktigt för koordination mellan motorik och hörsel. Så här ser vi alltså hur vi med hjälp av tvillinganalyser faktiskt också kan få starka belägg för en reell träningseffekt. Både i den grå och den vita substansen såg vi alltså inom de här tvillingparen mer välutvecklade hjärnstrukturer i hörselmotornätverket. Vilket också visar då hur tvillinganalyser inte bara är ett sätt att titta på ärftlighet, utan verkligen ett sätt att dissekera och analysera hur arv och miljö samspelar med varandra. Så för att runda av, vad är poängen med allt detta? Vad har vi lärt oss? Ja, grundvetenskapligt menar jag att den här typen av analyser vi har hållit på med nu under de senare åren har betytt väldigt mycket för hur vi ser på expertis
Det står klart, skulle jag säga idag, att vi måste betrakta expertis som någonting som beror av flera faktorer. Träning är jätteviktigt, det är avgörande, men det är inte allena saliggörande. Andra förutsättningar spelar roll också, både våra egna personliga förutsättningar men också miljöfaktorer. Och inte minst, vi måste se på detta som ett samspel mellan arv och miljö, precis som för andra egenskaper i livet. Och vi har nyligen på basis av de här analyserna formulerat en ny modell generellt för expertis som vi kallar den Multifactorial Gene Environment Interaction Model. Det är inget att lägga på minnet, men jag tycker att det är ett viktigt steg framåt när det gäller just att se expertis som ett mer komplext fenomen än vad man kanske har tänkt tidigare, där man väldigt mycket och väldigt ensidigt har betonat träningens betydelse. Men såklart har ju det här också praktisk betydelse, skulle jag säga. Det har gjorts mycket studier där man har använt interventioner som inkluderar musik och dans. Och det här är naturligtvis väldigt tacksamt. Det är roligt, det är motiverande att hålla på med musik och dans. Man får en stark social komponent. Och jag tycker det finns mycket lovande resultat vad gäller flera sjukdomar och tillstånd. Jag skulle till exempel särskilt vilja nämna motoriska symptom, inklusive problem med balans vid Parkinson, vid stroke och hjärnskador. Som Susanne var inne på finns det också lovande resultat vad gäller demens. Och det är klart att den här typen av resultat vi har, där vi direkt kan visa hur träning faktiskt, musikalisk träning faktiskt har effekter på hjärnan, även när vi kontrollerar för all genetik, det blir ju ett viktigt stöd för den typen av tillämpad forskning. Och ett viktigt instrument för att gå vidare med den typen av studier också. Så, då skulle jag vilja avrunda med att tacka medarbetarna. Det är många som har varit involverade i detta som ni ser. Men Mirjam Mosing i första hand och även Karin Vervey har varit drivande vad gäller tvillinganalyser. Och Örjan de Manzano är huvudpostdoc i gruppen och huvudperson vad gäller de här imagingstudierna på tvillingar. Och naturligtvis är vi tacksamma för forskningsstöd från Hjärnfonden som sagt, men också ett stort programanslag från Riksbankens jubileumsfond och även jätteviktigt tidigt stöd både från Sven Salén via Salénstiftelsen och från Anders Wall via Beijerstiftelsen. Ja, tack så mycket. Lite mer kan ni. Ja, det är bra att röra på armarna, eller hur? Varsågod, Fredrik. Oj, oj, tackar. Och från Hjärnfondens räkning, glad påsk också. Ja, det blir något att smaska på skärtorsdagen det. Det ska det bli. Själv ska jag flyga till Blåkulla, så jag har inte tid med smaskande just då. när du och jag snackade innan så sa du så här, forskningen visar på en hel del. Men så sa du något som jag tyckte var så kul. Det är rent ut sagt farligt för hjärnan att ha tråkigt, sa du. Sa jag det verkligen? Ja, det sa du. Har vi någon forskning som stöder det? Att hjärnan vill ha kul? Visst finns det forskning som stöder att hjärnan vill ha kul. Vi har tittat mycket på det som kallas för flow inom psykologin, som jag tror många känner igen. Och det är ju det här flöde, alltså på svenska. Ja, precis. Det kanske inte riktigt sats i den översättningen. Hur som helst, det är det här tillståndet vi kan komma in i när vi gör något som är lite lagom utmanande, inte för svårt, inte för lätt, men det man kan uppleva då är ju att man blir väldigt fokuserad, nästan absorberad i det man gör. Men det är samtidigt ett väldigt behagligt, avspänt och belönande och lyckligt tillstånd. Och det har vi tittat ganska mycket på. Det är väldigt viktigt för motivation och engagemang. Men det är också kopplat faktiskt till livskvalitet. Och i analyser vi håller på med nu ser vi också att det verkar ha intressanta kopplingar till både problem med depressiva problem och utbrändhet i arbetslivet, alltså att det skyddar mot detta då. Så att visst är det så att hjärnan vill ha roligt och bli stimulerad. Mm. Absolut. Vi har ju fantastiskt mängd svenskar som sjunger i kör, till exempel. Oh ja. Och det är bra för hjärnan, har jag förstått. Ja, det verkar ha goda effekter, och även vad gäller stressnivåer och sådana saker. Där har ju Töres Theorell gjort mycket intressant forskning, och jag tror ju mycket vad gäller musiken också på det sociala betydelsen. Att musiken har ju en förmåga att få oss att känna samhörighet i en grupp, minska konflikter. Och det i förlängningen kan ju säkert leda till bättre studiemiljö, bättre arbetsmiljö och så vidare. Mm.
Jag är väldigt lycklig när jag sitter på verandan, mammas och mina systrars lilla sommarhus, Längtebo i Roslagen. Och så spelar jag på mitt blåa dragspel som jag ropade in på auktion i Sonö för 300 kronor. För mormor, hon skulle alltid spela dragspel när jag skulle låna det, en sån där klassisk grej. Så till slut surnade jag till och jobbade ihop lite pengar och köpte ett eget spel. Och där sitter jag på verandan och spelar en halvdålig Kalle Schewens vals eller Gamle Svarten eller du vet alla de här låtarna. Men du vill ju bli pianist redan som 4-5-åring hemma i Västerås och hade bra och stöttande föräldrar. Du som forskare, vad har det här betytt att du också är så duktig på musik? Ja, det är klart att det betyder otroligt mycket för mig att kunna... Jag skulle vilja säga att det är väldigt skönt att kunna använda hjärnan på så olika sätt. Det är ju... Forskningen är ju, handlar ju mycket om... är väldigt analytisk givetvis. Och musiken är mycket mer intuitiv och emotionell och så. Så att det är ju ett... Ja, det är klart att det berikar livet. Självklart. Du ser väldigt glad ut på dina ögon när du berättar om musiken i alla fall, Fredrik. Jag är glad att jag höll rösten. Ja, det är vi också glada för. Men du, jag tänker på, vad visar forskningen på? Vad är det som händer i hjärnan på mig när jag spelar dragspel och piano och på dig när du spelar piano? Du spelar ju på en helt annan nivå än vad jag gör. Men vad är det som händer i våra hjärnor? Jo, nej, men det, absolut så är det ju skillnader, stora skillnader i aktivitet beroende. Och det gäller ju inte bara musik utan allt annat. Mm. Det är säkert, och det, till exempel så blir man ju väldigt duktig på att automatisera saker när man tränar mycket, som vi säger. Så att man behöver mindre aktivitet i områden som har med kognitiv kontroll och uppmärksamhet och sådana saker att göra. Vi kan se skillnader i samspelet mellan områden att, i det motoriska systemet. Så att det är ju stora dramatiska ombyggnader i hjärnan som sker när vi tränar inte bara någon vecka eller någon timme och så där, utan under flera år. Mm. Det är samma sak som händer duktiga bilförare alltså. Absolut. Man får göra grejer som man gillar. Alltså det är samma grundprinciper. Sen är det olika delar av hjärnan som är inblandad. Generella principer är likartade. Ja. Mm. Underbart roligt att höra dig. Nu ska jag säga plats till Fredrik vid flygeln. Jag får låna en så enormt vacker flygel här idag. Varsågod Fredrik, du kan sätta dig du. Ja, den är ju inte bara vacker utan väldigt fascinerande. Det är alltså en ny Steinway-flygel som kan spela själv. Det har ni ju hört redan, men jag tycker det är väldigt imponerande. Men nu är det jag som spelar, det är inget fusk här. När jag tjänar lite mer pengar då ska jag köpa en sån där flygel och så ska jag bjuda hem alla kompisarna och sitta och dra av Rachmaninov där. Och de tänkte, vad tusan hände med Susanne den här gången då liksom. Kan man impa. Hörrni, det ska handla nu om en litterär ballad från 1797 av Goethe som handlar om trollkarlens lärling. Den här trollkarlen förtrollar en kvast så att den kan städa åt honom. Och jag är säker på att det är många kvinnor i publiken som tänker, gud om jag hade den trollformen. Det gör i alla fall jag. Och har ni sett Fantasia av Walt Disney så har ni säkert sett den här vackra berättelsen om hur till slut kvasten tar över och blir ett riktigt bångstyre får man väl kalla det, eller hur Nisse? Ja, det är bra. Du är med här. Jag hade världens strängaste tyska lärarinna. Hon hade smeknamnet i Ahlströmska skolan, Draken. Jag hoppas att hon ler i sin himmel nu. Die Sauberlärling, alltså trollkarens lärling, ska vi få höra och ge en varm applåd till Fredrik Ullén som är alltså medlem av Kungliga Musikaliska Akademin också och som spelar väldigt fin. Fredrik, varsågod.